Klockan är 17.46, jag är klar för dagen med altan. Detta är söndagen den 10 oktober 2021. Jag gjorde en film nyss som jag döpte till altanrast. Som jag sa att det var måndag på, sen kom på nu senast, det var i söndag idag. Så jag skrev i efter. Redigerade och skrev söndag på den, bakom på den dagen. Altanrast, söndag. Kommer säga. Jag har satt upp första... trallen här. Den ser utanför dörren. Och jag tänkte först att jag kanske skulle kapa ungefär mitt för dörren på den där. På längden. Ungefär mitt för där de här kommer ut. Där ungefär mitt på. Men jag tycker det här känns bättre. Jag tror det är bättre. Så här. De är fastsatt med ett dussin skruvar den där. Och jag hade smutsig uppåt då, om man får se hur det ser ut i vår sen. Om det ser ut så fortfarande kan man ju bara tvätta av den. Det är jord bara. Stort sett. Jag har räknat att det finns ungefär 38. Om jag räknar rätt så här stoppar. Ska vi räkna runt här. Jag kan ju börja här som står här. Jag kan börja i hörn här. Först har vi. Där är en. I hörnen skruv där. En. Så där är också en stopp. Det är två. Kanske blir 39 då. För när inte med förra gången. Kanske finns det mer också. Två där. Tre. Fyra. Där. Sen har jag. Den där räknar. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio, tio. Jag satte två bakom varann. För att här finns ingen stopp mot väggen. Och det här är ju ganska vekt. Tycker jag. Så det känns bra. Tror jag. Ja, vad var jag nu då? Har jag räknat här lite? Jag tror det. Ja, vi räknar lite snabbt igen. Man ska räkna bara. En i hörnet skruven. Två där. Men där mellan väggen. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. Tolv. 13, 14, 15. Den här stoppen går ut flera håll. De här stoppet så 16, men det är ju tre stoppar. 16. 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36, 37, 38, 39, 40. Här som också emot, tror jag. Precis här. I stort sett i alla fall. 41 kan man säga. Ja. Känns jättebra tycker jag. Själva måttstocken, den sitter... Stumpen har gjort kaffe till mig, helt snällt. Här sitter själva måttstocken, den satt jag här.
Så, nu ska nästa jobb, om jag inte kommer på något mer nu, det är att lägga trall. Så det blir jättekul att man kommer så långt. Så det blir någon millimeter smällare mellan varje på trallen. Så kan röra sig lite grann. Det blir kanske någonting nu i höst, men resten blir i vår sen, det mesta. Ja, så går in och dricka lite kaffe snart. Sen ikväll ska frugan spela bingo lotto. Ska slappa soffan, tänkte jag. Det blir snart. Kanske katten ligger väl med också, om man tur. Brukar jag göra ganska ofta, ibland i alla fall, ett tag.